ska berätta en konstig historia. Lördag så var det hemma en tjej som berättade att hon var tillsammans med Mickey Rook. Vad säger du om det? Vem var det? Det kan jag tyvärr inte berätta nu, det är hemligt. Men så där kan du inte säga utan att berätta om vem det var som var med. Men du, jag undrar om hon bara försöker impa, tror jag, på dig. Nej, hon hade en bild på honom. Den hade hon tagit från Okej. Nej, hon hade inte tagit bilden från Okej. Hon hade tagit en egen bild på honom. Jo, men vi kändaste personen som du var tillsammans med. Jag kan tyvärr inte avslöja. Vem är den kändaste som är med i dagens program då? Vet inte riktigt. I'm delighted that this show is opening here. It's my first big gallery show in Europe, so I feel right at home. I was looking at the paintings of Odd Nordrum today, who does the same kind of thing. He's a Scandinavian painter, and I think that may be the fulcrum on which, you know, a good piece of art may rest, is this sort of feeling of ambiguity for the viewer, and sort of, in my case, in some cases, the pictures have a sort of ominous quality. You're not quite sure if there's some sort of imminent danger right out of the picture scene. So I was sort of intrigued by that, you know, that possibility that photography offers you, that ambiguity. Well, I didn't start photographing the children until the last one was born. That was a big mistake, because there's a lot of art that happens right under our noses, and I think that's been sort of one of the continuous themes in my work, is that you know, you can make a good picture almost anywhere. And that's, my children became my art, but it took a while for me to realize how, you know, in many cases poetically beautiful they were, and in many cases what sort of startling scenes they provided me. I was just a regular mother. America's a very conservative country, and I mean, it's founded on the puritanical ideals that were imported from Victorian England, as far as I can tell. So there's, you know, there's an element of the sort of political right that I'm sure would find my pictures disturbing, but I've gone out of my way not to flaunt them. I've tried to keep a really low profile, and remain just in the art world. I don't let my work be published in magazines particularly. I turn down all, you know, TV interviews in America. That's a picture called The Three Graces, and it's me and my two daughters. And as maybe if you know art history, in all the depictions of the Three Graces, one of the Graces is turned with her back to the camera. So one of my daughters is turned away, but my youngest daughter, Virginia, is facing the camera, and I'm facing the camera, and we're performing what any woman will know is a miraculous act of simultaneous urination in a perfect straight flow. I'm very proud of this picture. But actually, it is quite illegal in America. To my astonishment, one of the little lines in the law, in the federal law about child pornography, is that you cannot depict a child urinating. And it's, you know, it's breathtaking, because if you think of all the little putti in Europe, you know, in every garden in Europe and in half the gardens in America, you have little children peeing into fountains, statues, of course. Now you're starting taking pictures of your husband nude. Why have you gone from taking pictures of your children to your husband? Well, because he's still around. The children are now teenagers, and they're just not around the way they used to be. So as they were no longer around, I turned to the subject that was. And as I said last night, it hasn't been done. There are very few pictures of men in the history of photography. So I'm interested in what I can do that hadn't been done before. To me, the most valid question that people could ask about these pictures is sort of not the art critic's question, not the question, is this good art, but the question, is this fair to the children? I mean, that's sort of the mother's question.
in this case, I involved the children right from the very beginning with these pictures. They'd go in, we'd develop them, we'd look at them, we'd talk about them. When the book was published, I let them edit them completely. They had complete say over what went in the book and what didn't. And they compose a great many pictures themselves. They have ideas, they add things, they bring things home, and they say, wouldn't this be good in a picture? So they're all involved in the, you know, they're very art savvy. They've looked at art for years. They're more informed, let's just put it that way, than most children. So, and they still, they love the pictures. They're still very proud of them. So help me understand. På konstmuseet Louisiana i Danmark arrangerades det för någon vecka sedan en annorlunda konferens. Det konstiga var att det inte fanns några mål som skulle uppnås. Istället skulle bara mötesdeltagarna från Skåne och Själland träffas och tala i grupper om olika ämnen som religion och spiritualitet, ny teknik och framtidens samhälle. Transaktion är upprindelig en samling av medie, kunst och kulturintresserade på bägge sidor av sundet omkring København och Malmö. Men i løbet af den her weekend, så er det vel blevet en form for filosofisk forum. Varje samtal leddes av en dansk eller svensk temaansvarig som tillsammans med en internationell expert försökte styra det sagda framåt. Styrkan tror jag är att det är de olika temana som man deltar i är liksom teman som folk tror jag tycker är ganska viktiga att diskutera. Och de är också, de liksom backas upp och får stöd av personer som är jäkligt kvalificerade och intressanta och spännande också att diskutera med. Och det gör ju att om man diskuterar någonting som är enormt intressant, det är då också, det är liksom, det handlar ju egentligen ingenting om den här kopplingen mellan Sverige och Danmark. Men det är just då när man är engagerad i någonting djupt, det är då skillnaderna börjar bli synliga mellan två olika kulturer. Och det är egentligen de som är intressanta, va? För mig så har det varit mest revolutionerande med religionsdiskussionen som har vi bland annat pratat om vad fundamentalister är och om vi i Skandinavien är religiösa eller ej. Do you believe in God? Yes, I do. But I probably don't believe in quite the God you think I ought to believe in. What do you mean by that? Well, what I mean by that is that most people when they ask someone do they believe in God, assume that they believe in something very fixed. Very kind of absolute. Usually a rather elderly gentleman with a beard up there who gets very cross from time to time and sends down dreadful weather like this. So I always want to say, yes, I believe in God, but I'm not sure, until we have talked, whether I believe in the God you think I believe in. See what I mean? Vad har du gjort här på transaktion? Vad gör du här på transaktion? Jag får inspiration till att komma vidare med mitt liv. På vilket sätt? Jag är som sagt arbetslös och tror jag bor det här till att få nya kontakter, få inspiration till någon ting jag kan göra med mitt liv. Oh, vilken tidning kommer du? Från Svenska Dagbladet. Vad ska du skriva för någonting? Jag vet inte riktigt. Jag har hänt så mycket olika saker och folk pratar om allt möjligt och ingenting samtidigt känns det som. Men jag kommer från Stockholm och tycker det är roligt med att det händer saker. När jag fick listan på föredragshållare så tyckte jag att det lät kul med Barlow som har skrivit texter till Grateful Dead och som har åkt på Ken Keseys buss som det stod Further på, som har åkt runt i Amerika på 60-talet. Det är helt fantastiskt att få träffa honom och prata om internet och om information som vill vara fri och allt det där. We are in the middle of a technological explosion in that area. Computer technology and communications technology, which is ultimately going to be probably the biggest technological event in the history of humanity since the capture of fire. You know, it's a big deal, I think. Are you afraid? No, but I have this sort of pathological optimism. I'm just lucky not to have much susceptibility to fear.
Vad har du lärt dig? Jag har nu den här senaste roundtable så fick vi säga vem är du, vem är jag? Och det var inte lätt. Well, I think I learned that it's very hard to discuss death. At least you have to be silent sometimes if you want to do it. But most of us prefer life. Här är en scen ur föreställningen Gunsmoke Utopia 3. En nyskriven Vilda Västern-opera av Reine Jönsson i regi av Ola Besko. För att förstå det här med opera lite bättre bestämde vi på Beccarellos för att följa efter regissören under repetitionsarbetet. Men först premiär. Vad är du på dig? Bill Hooks t-shirt som jag tycker passade till premiären för Gunsmoke in Utopia 3. Jag förväntar mig mycket av det. Det ska bli fest. Det är en rolig slips på dig. Ja, men det var det för tillfället. Det har varit, i stort sett varje dag så har det varit jävligt långt upp och jävligt långt ner. Ja, du ser lite gladare ut än kompositören. Jaså? Ja, jag känner mig glad. Det är kul. Vad tror du om kvällen, Li? Du har ju det bästa sällskapet. Ja, det har jag. Mate. Hur är platsen? Det här projektet började med att kompositören Reine Jönsson besökte teaterchefen Lars Rudolfsson. Han kom hit för ett par år sedan och hade denna idé. Ville göra denna opera och det var Bill och Ben som framstod som hans absoluta inspiratörer. Och han ville göra det med stor orkester och han ville göra det med vandrande musiker och sådär. Det lät ju jätteroligt och sen gällde det väl att bestämma sig för om man skulle satsa på det. Och efter ett tag så bestämde jag mig för att jag skulle satsa på det. Varför springer orkestern omkring i den här föreställningen? Därför att vi har en idé om att allting ska hänga ihop. Både alltså sångare, dansare och orkester. Inte på det sättet att alla är likadana, för de kommer att vara olika. Men att de ska hänga ihop i en helhet. Att man inte ska separera upp det på det gamla vanliga sättet med liksom orkestern i orkesterdiket. Och dansarna går in och gör en liten trudelutt och sen så sångarna sjunger sin ario. Jag tycker det är lite trist, utan jag tycker att allting ska hänga ihop. Så. Vi har flyttat upp allting upp på musikteaterns stora scen. Va? Så att vi använder inte de vanliga publikplatserna som man vanligen använder. Va? Utan allting händer uppe på scen. Här finns publiken, här finns scenen, här finns hela orkestern. Allting. TV-apparaterna, de är till för att... Det är skämten kommer vara i de här TV-apparaterna. Så att sångarna vet hur de ska sjunga det här. Find the bandits! Bilder. Det är grunden för varje uppsättning för mig är en samling bilder. Någonstans mellan... Ja, 1-10 bilder som jag samlar och som är den värld som den här föreställningen ska röra sig i. Ja, det största arbetet är ju med scenografen. Först finns det en liten tid som är bara med mig själv. Där jag måste liksom bara komma i något sorts känsloläge. Det låter jätteflummigt, men bara någon sorts, ja, kalla det vad du vill, men bara något läge liksom. Och sen så, utifrån det så möter jag scenografen och sen så sitter man ju i ändlösa möten med scenografen. De första månaderna pratar vi och pratar och pratar och pratar och lyssnar på musik eller läser texten. Och pratar och pratar och pratar.
Och sen går var och en hem till sitt och jobbar och jobbar. Och så möts man och pratar och pratar. Så det är väldigt mycket prat den första tiden. När kommer skådespelarna då? De kommer långt senare. Scenografin är inte bara en dekoration, den ska ju användas. Så då är det väldigt viktigt att det ser rätt ut som jag vill ha det, men att det också ska gå att använda rätt som Ola vill ha det. Regissören vill ha det. Brukar det bli bråk? Nej, inte mellan oss i alla fall. Vi är väldigt samstämda för att säga. På med här på golvet. Vad de håller på med här? De håller på att mäta upp var alla borden ska stå i salonen. Vi har varit lite oense om det i 4 veckor nu, var borden ska stå någonstans. Och var ska de stå då? Där de håller på att mäta upp nu, där de sätter kryssen. Vem bestämmer då? I fråga om vad? Precis. Var borden ska stå bestämmer nog jag. Jag har bestämt var borden ska stå, har jag förstått. Ja, det har vi bestämt för länge sedan. Ja, vad föreställningen vill berätta, det är att Vilda Västern är en myt som man har användning för. Det är en myt som man bör bevara och värna om. Det är en myt som gör klart vad som är gott, vad som är ont och som är klara fasta typer. Det är någon sorts struktur på tillvaron. Och vi vill ha det så, vi vill inte ha någon verklighet. Man säger till sig själv hela tiden att jag bryr mig inte dugg om recensionen, inte dugg bryr jag mig om och så här. Och sen 5 på morgonen när man vet att tidningen liksom har kommit till affären, då är man där och knackar. Alltså, det är hemskt, jag måste erkänna det. Så är det. Det är grymt och dumt, men så är det. Man borde bara tänka på publik. Nu ska Becquerel berätta om poeten och författaren Gunnar Ekelöf. Han föddes den 15 september 1907. Pappa var en rik, adlig bankdirektör. Unge Gunnar var visserligen ganska olycklig, men tröstade sig med att åka omkring i en Bugatti, samla på konst och genom att studera Österlandet i Uppsala och London. År 1931 vände dock den ekonomiska lyckan och familjen Ekelöf blev ruinerad i Krügerkraschen. Men om han hade fått behålla sin rikedom så hade vi säkert inte fått läsa honom. I alla fall inte det vi har läst. Han var tvungen att tjäna sina pengar genom att skriva. Och då var han också tvungen att lära sig skriva. Vilket han påstår, en process han påstår pågick under väldigt lång tid av hans liv. Gunnar Ekelöf debuterade år 1932 med diktsamlingen Sent på jorden. Gunnar Ekelöf fungerar som alla bra diktare gör på ett oerhört direkt sätt för vem som. Det viktigaste är inte att förstå allt. I så fall så skulle frågan vara om att kunna läsa honom, den skulle vara överlämnad till några få specialister. Men det är ju så att Gunnar Ekelöf har haft en förmåga att tala till oerhört olika människor. Under sin mycket framgångsrika karriär skrev Gunnar Ekelöf 15 stora diktböcker. De 2 mest kända är Strunt och Färjesång. Han ändrar sitt sätt att skriva i en ständig omprövning av sig själv. Han menade att han ständigt var tillbaka, försökte gripa tillbaka till sin början. Och att han egentligen skrev på en enda dikt under hela sitt liv. Gunnar Ekelöf dog den 16 mars 1968.
Där vi sitter här ska prata om en bok som du ska tipsa om. Men du har själv precis kommit ut med en bok som blivit väldigt uppmärksammad. Hur känns det? Bra, såklart. Läskigt. Vad tror du det är som gör att den är så populär? Jag vet inte. Det de säger, det som gör mig glad, är att de säger att det känns annorlunda att läsa det som en bok i följd alltså. Och det passar att de lyfts ur fredagsbloggen. Så väl det är väl därför de har kommit på att de gillar mig. Det handlar om Arturo, jag vet inte hur han säger, italienare, Arturo Bandini, som är från Colorado och flyttar till LA för att han vill bli författare. Och så lever han jättefattigt och har en vän som heter Pedro, och det är hans lilla mus, en råtta. Och sen, fast det är ingen stor grej i handlingen, men jag älskar den där lilla Pedro-musen. Sen så äter han apelsiner för han är så fattig, och så blir han kär i en flicka som heter Camilla. Och hon har ju redan en pojkvän, men han och hon har någon slags förhållande ändå. Det där är ju väldigt konstigt. Det är väl det handlar om i stort sett. Och sen vill han vill bli av med oskulden också. Har du någon sån liten vän som den lilla Pedro? Mina katter, nej någon sån. Jo, det är mina katter i så fall. Som är så. För han ställer ju upp, Pedro är ju med hela tiden. Alla Pedros polare kommer ju också. Jag tycker det här är en viktig grej i boken, men det är ju otroligt bi-grej att han har en mus som kompis. Men han pratar ju om musen då. Så Pedros kompisar kommer på besök, men de gillar ju inte Bandini. Men det gör Pedro, det tycker jag är gulligt. Men Pedro försvinner också när det bara finns apelsinskal att äta, eller hur? Jo, fast han gillade ju att äta papper ett tag också. Men just när det blev apelsinerna. Men då sen får han ju pengar. Sen får ju Bandini pengar igen. Så då kanske Pedro kommer tillbaka. Men hur upplever du den här kärlekshistorien då när du läser den? Ja, omoget på något sätt. Han är så puckad. Han gör det så svårt för sig själv. Jag har som lust att gå in och snacka lite. Snacka lite allvar med honom. Och han spelar ju flipper när han inte har någonting att göra. Är det någonting som du tycker om att göra? Alltså jag är jättedålig. Jättekass. Ah, jo, mina vänner tycker om att spela flipper, och det gör jag också. När jag har läst den här boken så känner jag att jag såg vissa likheter. Är det någonting du kan hålla med om? Nej, jag vet inte. Det är så svårt för mig att säga. Berätta du, vad tyckte du var likheter? Ja, det här sättet att skriva på. Han skriver just som du säger. Han skriver som han vill. Och han har för sig sina regler. Men han skriver också om sig själv i tredje person. Han skriver om sig själv i jag-form. Han skriver om sig själv på väldigt olika sätt. Mm, ja, men det är väl därför jag gillar. Jag gillar ju precis det du sa. Det är det jag gillar hos honom. Och antagligen är det väl för att man skriver. Men det är ju saker hos man själv som man gillar. Och då söker man andra författare som skriver på samma sätt. Så funkar det ju lite, tror jag. Men jag gillar att han är så. Det finns inget sätt som är bestämt för honom att skriva. Han kan skriva hur han vill, och hela tiden har han en så här med gott humör. Så han utför nu Bandini, huvudpersonen, han utför ju allting han gör med så gott mod liksom, och är så nöjd med alla grejer, alla människor han sårar. Han är så galen. Man ska ju skriva som man vill, det finns ju inga regler. Huvudsaken är att det går att läsa. Alltså, det är som när man pratar, hur mycket syftningsfel säger man inte när man pratar? Då är det väl inget fel att skriva det också. Det är därför jag kan bli så upprörd när folk säger att man skriver. Man kan inte börja tre meningar med ordet jag. Vad händer liksom? Jag nu blir så upprörd. Kommer jag bli arresterad då? Ja, det är därför så tänker jag. Hörrni, det är mycket getingar ute den här sommaren. De gillar min söta bulle. Vad gillar du, Viggo? Snygga brudar. Vilka är de? Du är snyggast av oss två, har jag hört. Någon säger på nätet. Fortsätt skriva det på nätet, så ses vi nästa vecka. Hej då! Hej!